Hej och välkomna till Summer Stream som är en del av Stockholm Prides arbete. Idag ska vi prata om Sveriges framtida migrationspolitik. Och det här är ett samtal som arrangeras i samarbete mellan RFSL, Amnesty och RFSL Ungdom. Och som vi vet så är det tusentals hbtqi-personer som flyr till Europa för att undkomma förföljelse, tortyr, trakasserier. Och samkönade relationer är kriminaliserade i över 69 länder runt om i världen. Och trots att Sverige säger sig vara ett land i framkant för hbtqi-personers rättigheter så utvisar vi faktiskt idag personer till länder där de förföljs och där de riskerar sina liv. Och därför är då asylfrågan en prioriterad fråga för våra organisationer. Och kort kan jag berätta då om RFSL att vi har jobbat med sedan 70-talet med att stötta asylsökande hbtqi-personer. Vi jobbar också inom FN-systemet för mänskliga rättigheter. Vi har cirka 50 organisationer runt om i världen, då, hbtq-organisationer som vi samverkar med som verkar i svåra miljöer. Dessutom så har vi nätverk runt om i landet som heter RFSL Newcomers som hjälper asylsökande. Så kort sagt vet vi hur situationen ser ut för hbtqi-personer globalt men också här i Sverige. Idag bjuder vi då in till det här samtalet och det är ju baserat bland annat på att man har tillsatt en parlamentarisk kommitté som ska utreda Sveriges framtida asylpolitik. Och idag har vi med oss några av ledamöterna i kommittén som vi ska presentera strax. Men först vill jag presentera Madeleine Seilates från Amnesty International som är jurist. Hej Madeleine. Sen vill jag presentera Geran Rostam som är från RFSL Ungdom. Ja, hej. Och den här då, kommittén ska bland annat ta ställning till om skyddsbehövande ska beviljas begränsade eller permanenta uppehållstillstånd, i vilken utsträckning anhöriginvandring ska vara möjlig och om försörjningskrav ska gälla bland annat. Man ska också då ta ställning till en ny humanitär grund. Så de personerna som vi har med oss idag är Kristina Höj Larsen från Vänsterpartiet. Det är Annika Hirvonen Falk från Miljöpartiet som är här i studion så att säga. Carina Olsson från Socialdemokraterna. Vi har Johnny Cato från Centerpartiet. Fredrik Malm från Liberalerna och Hans Eklind från Kristdemokraterna. Varmt välkomna till det här mycket viktiga samtalet. Vi ska börja med att Amnesty får hoppa in och köra lite frågor. Varsågod. Tack så mycket för detta. Jag hoppas att ni hör mig. Ni får gärna nicka om ni hör mig. Ja. Sen så ska jag bara be om det inte är så att alla har stängt av sina mikrofoner, om ni kan göra det. Så blir det lite brus. Jag vet inte om det möjligen kan hjälpa om ni stänger av era mikrofoner. Tack i alla fall och tack för er alla, ni politiker, för att ni ställer upp på en söndag i augusti för att prata om de här viktiga frågorna. Jag tänkte kort börja med att berätta lite om Amnesty International som organisation. Vi är ju en global människorättsorganisation som finns runt om i världen. Och vi arbetar ju med en av våra metoder, kan man säga. Vi är en människorättsorganisation. En av våra metoder som vi tror på kan leda till förändring, det är ju att med kunskap och inte sällan också mod bland våra utredare, researchers, just ta reda på de kränkningar av mänskliga rättigheter som försiggår runt om i världen gentemot grupper och individer av en mängd olika skäl som vi alla vet. Och vi tror ju att både genom att utreda och sen gå ut och rapportera om de övergrepp som försiggår och kräva förändring, så tror vi också att det kan vara ett sätt att få förändring till stånd. Vi tror också på att kunskap är helt avgörande för att få
en värld i vilken människors mänskliga rättigheter inte kränks. Kunskap om mänskliga rättigheter, kunskap om folkrätt och just det som vi ska prata om ikväll, kunskap om internationella flyktingrätten. Med flyktingar som migranters rättigheter är en grundläggande fråga för Amnesty som vi har arbetat med sedan organisationen startade på 60-talet. Och vi har arbetat på många olika sätt, men grundfrågor är ju förstås tillgången till skydd för personer som är i behov av skydd, tillgången till en rättssäker asylprocess och att individer som riskerar framtida förföljelse i det land som personen kommer ifrån också ska beviljas skydd. Så det är egentligen inte svårare än så. Sen vet vi att det här i verkligheten kan vara svåra bedömningar att göra. Men då finns det också principer som hjälper oss på vägen. Bland annat en princip som ju på svenska blir tvivelsmålets fördel, eller om man ska prata i kriminaltermer, hellre fria än fälla, som Sverige kanske historiskt sett inte har varit så särskilt bra på att göra. Kopplat till ert arbete i Migrationspolitiska kommittén, som jag också förstår har varit enormt svårt och också innehållit en så stor mängd frågor som är egentligen helt övermäktigt att klara av på ett år, så vill jag bara kort koppla det också till den tillfälliga lagen. Därför att det är ju där som det är där vi står och trampar. Den tillfälliga lagen som skulle vara tillfällig och som redan har förlängts. Det andrummet som sades behövas då, men där man också sa att det behövdes under en kort period eller en period. Och sen så skulle vi vara klara av att hantera situationen. Situationen för mig och för oss kanske mer är frågan om att faktiskt klara av att då ha en rättssäker asylprövning och som också står upp för folkrätten och internationella flyktingrätten. Nu befinner oss i en situation där många politiska partier och några av er som också sitter med idag anser att situationen på något vis, det som skulle vara ett undantag 2015 och 2016, inte längre är det. Och det tycker vi är djupt olyckligt och det kommer vi få, ni kommer få få frågor om det på olika sätt. Vi har också ganska kort tid på oss nu och jag har inte så mycket tid på mig, så jag kanske bara hinner ställa en fråga. Och ni kommer att få då max en minut per person att svara på den. Och den frågan är, eftersom ni också har haft vänligheten och engagemanget att också ställa upp i det här samtalet, så är egentligen frågan, det arbete som ni utför i den här migrationspolitiska kommittén, på vilket sätt ser ni, och då önskar jag verkligen att ni är väldigt konkreta när ni svarar, på vilket sätt ser ni att det kommer att gynna asylsökande hbtqi-personer och deras rättigheter? Och på vilket sätt ser ni att arbetet kommer att gynna rättssäkerheten i asylprocessen? Nu har inte jag tänkt ut på vilken ordning, men jag börjar som jag ser det, som om Johnny Cato, om du kan börja svara på frågan. Och jag ber er verkligen hålla er till en minut, två, så är jag tacksam. Ja, tack så mycket och tack så jättemycket för möjligheten att delta idag. Det är verkligen en väldigt angelägen fråga som har varit högaktuell de sista tiden. Jag tror att man ska först och främst säga att vi får ju lite se vad som faktiskt kommer att hända med den utredning som vi nu presenterar. Jag hade ju en förhoppning om att vi skulle kunna nå en bred överenskommelse där som skulle kunna bli verklighet inom en snar framtid. Nu vet vi faktiskt inte vad som kommer att hända med den här utredningen, och det är ju ytterst regeringens ansvar att faktiskt se till vad som händer nu. Jag tror det finns många enskilda frågor kopplat till HBTQ-frågan i migrationspolitiken som är aktuella. Men en sådan aspekt som vi har drivit på mycket är ju frågan om rättssäkerheten. Och det kommer att finnas med skrivningar i utredningen om ökad rättssäkerhet. Men vi skulle ju önska att man går mycket längre och tittar på frågan ännu mer, så man kan få ännu bättre och ännu säkrare bedömningar i sina asylprocesser. Det var en av många frågor som jag hoppas vi kan arbeta mer med de kommande månaderna och åren. Då ska vi se. Jag sitter med en telefon här. Jag har haft alltid tid. Johnny, tack så mycket för kort svar. Jag undrar bara, skulle du väldigt kort kunna konkretisera vad du önskar då se i form av rättssäkerhetsförbättringar, om det är det du pratar om?
Men jag tror att först och främst blir det svårt att peka ut enskilda frågor i migrationspolitiken som är viktiga än alla andra. För mig är det en helhet som behöver hänga ihop. Och vi har ju sagt att vi vill se liksom en långsiktig migrationspolitik nu där vi kommer bort ifrån det här lappandet och lagandet. Men när det kommer till rättssäkerheten så handlar det allt om att tolkfrågan behöver vi bättre. Vi behöver bättre göra bättre säkerhetsbedömningar. Särskilt svåra ärenden behöver ses över. Men också hela biträdesfrågan i migrationsärenden behöver stärkas ytterligare. Så det finns rätt många delar även i rättssäkerheten där vi behöver göra mer för att vi ska få en bättre och mer rättssäker och tydligare asylprocess för den som söker asyl och trygghet i vårt land. Jättekort, det är bara kopplat just till hbtqi-personers rättigheter och hbtqi-flyktingar. Ser du någonting särskilt där som kommer ut som förbättringar som typ just nu? Så det finns såklart skrivningar i själva liksom utredningen som är bra, men jag tror man måste med sig att det blir ju bara en utredning och nu måste man se vad som händer med den. Men vi hade velat att gå mycket längre i alla de frågorna som är kanske särskilt aktuella, inte minst för hbtq-personer, så jag är inte nöjd med de delarna av det resultat som utredningen landar inne i. Tack så mycket. Jag hoppas att någon av mina kollegor sen kan ställa följningsfrågor också på hur och beroende på vad ni andra kommer att svara, hur man sen kan gå vidare då för att gemensamt kunna komma framåt på den vägen. Tack. Då tar vi Carina Olsson, om du kan svara på sitt samma fråga. Först och främst tycker jag det är oerhört viktigt att vi står upp för och värnar asylrätten. Och jag tycker också att det är bra att det kommer att komma en lagstiftning. Så precis som du inledde, Madeleine, med att säga att vi har haft de tillfälliga lagstiftningarna. Och det gör ju också att det är en otydlighet. För det har ju blivit mycket av lappa och laga. Så att det är ju min förhoppning i det fortsatta arbetet när vi har lagstiftningen på plats. Men precis som Johnny sa så är det ju en svårighet nu. Efter vi hade ju hoppats att vi skulle ha en bred överenskommelse. Och den finns ju inte riktigt i nuläget. Så att jag antar att vi i riksdagen kommer att få jobba jättemycket med lagstiftningen. Sen så tycker jag att det är bra att det ändå finns en majoritet för anhöriginvandring. Och också då att man kommer ha en anhöriginvandring som om de anhöriga ansluter inom 3 månader att det inte är någon krav på försörjning och inte krav på försörjning naturligtvis för barn, att barn ska försörja sina föräldrar. Så den delen är ju viktig. Men sen när den frågan du ställer HBTQ, då i anhöriginvandring så finns det nu skrivningar också då om för att stärka HBTQ-perspektivet i anhöriginvandring. Och det tänker jag att de skrivningarna måste tydliggöras från oss också som vet att de skrivningarna finns. För att det är ju ofta det som man hänvisar till sen i förarbeten och så när lagstiftningen ska tillämpas. Så det är oerhört viktigt att vi faktiskt också hänger med lagstiftningen. Men sen så är det också en viktig signal till omvärlden. För vi ser ju nu i Europa att det faktiskt ifrågasätts hbtq-rättigheter. Jag sitter ju också i Europarådet. Så arbetet med Europakonventionen i Europa är oerhört viktig. Och där har vi haft lite fördel nu faktiskt under covid. För vi har varit lite mer med i den socialdemokraterna, de gröna och liberala. Så därför har vi vunnit gehör. För de konservativa har inte varit riktigt flitiga på mötena. Så att det är också oerhört viktigt. Tack så mycket. Jag tycker att jag kanske fick så väldigt tydligt svar på kopplat just till HBTQ-personer. Men det vet jag också att RFSL och RFSL Ungdom säkert kommer återkomma till när det gäller just anhöriginvandringen. Så vi fortsätter nu med Kristina Höj Larsen. Samma frågor. Tack. Tack så mycket. Jag vill säga så här att det raka svaret på Madeleines frågor är att det finns ingenting som kommer att förbättras för hbtq-personer i det förslaget som ligger på kommitténs bord. Och det finns ingenting som kommer att förbättras för asylrätten eller för rättssäkerheten i övrigt. Det som kommittén egentligen föreslår nu det är att permanenta en tillfällig lagstiftning som man egentligen enbart kom undan med ursprungligen för att man sa att den skulle vara tillfällig.
Och vi var väldigt många som då varnade för att just tillfällig lagstiftning har en tendens att bli permanent. Och det är tyvärr det vi nu ser. Alla de sakerna som man var orolig för skulle hända med den tillfälliga lagen, de har slagit in. Och nu föreslår kommittén ganska blint en permanentning av de sakerna. Så när det gäller rättssäkerheten så finns det ju, vi hade väldigt gärna sett en helhetlig översyn av rättssäkerheten, och jag bedömer att det egentligen också fanns en sån majoritet innan man började förhandla höger ut. Och nu så är det bara en väldigt begränsad översyn kring ombud man föreslår. Men jag tror vi skulle behöva en genomgående genomgång av rättssäkerheten. Kommittén konstaterar just nu att den är god. Det tror jag vi är väldigt många som vet att den inte är. När det gäller trovärdighetsbedömningarna, när det gäller åldersbedömningarna, när det gäller i stort sett allting. Så det skulle vi behöva göra. Tack. Tack så mycket. Ytterligare en fråga lite mer senare, se om vi hinner det. Det var det som också Carina sa, och kanske även lite jag nu. Tillfälliga lagen ska just vara tillfällig. Vad är det för fel på utlänningslagen som helhet? Varför skulle man kunna gå tillbaka till den helt enkelt? Det är ju en väldigt relevant fråga, tycker vi. Men vi fortsätter här med Jack. Var det jag som fick ordet? Vi hörde inte riktigt här i scenrummet. Ja. Vill du upprepa vem som skulle svara på frågan? Okej, men hör inte ni mig nu eller? Nu hörs du. Ska jag ta svara då för Miljöpartiets del? Jag delar Kristinas uppfattning. Hans Eklind, är det, hör du det eller? Okej, jag kör först och så kommer Hans efter mig. Så vi hör varandra lite dåligt här. Men Miljöpartiets uppfattning är att de förslag som nu ser ut att bli kommitténs förslag med olika majoriteter på olika delar. Man har knappt vad du säger. De kommer inte på något sätt att förbättra för hbtqi-personer eller för i stort sett mycket, mycket få människor. Tyvärr, vi hör inte Annika. Lite närmare mikrofonen. Jag vet inte om teknikerna kan göra någonting, om det är någon som kan gå in. Vi kanske tror att det är Madeleine som har dålig teknik. Vi gör så att vi tar Fredrik Malm så länge, så vi ser om det fungerar med Fredrik. Fortsätt prata, för Fredrik är inte här. Okej, Fredrik är inte här. Vi fortsätter. Jag tror Madeleine att det är du som kanske har lite dålig teknik. Men vi hoppas. Hur som helst, det är i stort sett är det en permanentning av den tillfälliga lagen som nu är på bordet. I vissa delar så går det till och med längre. Det kommer bli svårare. Nej, tyvärr, för det är människor här att som få skakar på huvudet, Annika. Ja. Okay. Vi testar med den här micken. Funkar det bättre? För er? Nej, ja, jag vet inte. Ja, hur som helst. Det kommer bli svårare för alla att få permanenta uppehållstillstånd. Personer som inte har kunnat leva med sin livskamrat i hemlandet kommer inte kunna få återförenas med sitt livskärlek förrän efter personen har levt i Sverige minst 3 år, skaffat sig tillräckligt bra jobb, en tillräckligt stor bostad, lärt sig svenska och gått samhällskunskapskurser. Det här tar för de allra flesta väldigt många år. Det betyder att vi skulle med den här lagstiftningen säga att just de människor som får skydd här för att de inte kunde vara sig själva och älska den de vill i hemlandet inte får älska vem de vill här heller. Att hålla isär familjer under lång tid och tvinga människor att leva med tillfälliga uppehållstillstånd år efter år, det leder till att människor mår psykiskt dåligt och det är jättedåligt för integrationen. Det har vi goda belägg för. Så kommitténs förslag kommer i stort sett att innebära
att de människor som kommer hit i framtiden skulle få sämre möjligheter att integreras. Och jag hoppas att vi helt enkelt kan nå en uppgörelse om en human flyktingpolitik. En rättssäker flyktingpolitik i höst. Och då blir ditt svar då att, eftersom jag hörde tyvärr inte i början riktigt, men ditt svar blir då att det är egentligen ingenting från det som kommer ut från kommittén som kommer att gynna HBTQ-personers flyktingar på asylsökandes rättigheter. Korrekt. Var det så? Det blir sämre jämfört med den ursprungliga utlänningslagen. Och till och med i vissa delar sämre än den tillfälliga lagen. Ja, tack så mycket. Då ska vi se Hans Eklind. Du får sätta på din mikrofon. Nu då? Hörs jag nu? Yeah. Ja, vad bra. Du hörs jättebra. Tack så mycket. Ja, jag missade en del av vad Annika sa. Ljudet är extremt dåligt, kan jag bara meddela. Så att man försöker nästan läsa på läpparna till slut vad ni säger. Tack för att jag får vara med och tack för att ni arrangerar en sån här debatt. Den är viktig. På frågan från dig, Madeleine, så om jag uppfattar det så var första, på vilket sätt gynnas HBTQ-personer utav det arbete som har skett i kommittén? Ja, det kan man väl inte säga att det har kommit fram någonting i den här slutbetänkandet som gynnar HBT-plus-personernas ställning. Det gör det inte. Vi var på väldigt god väg och Kristina var inne på det. Vi hade bra skrivningar, tycker jag. Flera sidor skrivningar kring just både konvertiters och HBT-plus-personers ställning. Vi var ganska så, tyckte jag, ändå hyfsat överens om att här finns väldigt mycket att göra. Jag tycker man kan hålla två tankar i luften samtidigt. Jag menar nog att det är rätt att säga att rättssäkerheten i Sverige, den är god i en internationell jämförelse. Men det betyder ju inte att vi tycker att den är bra eller att den inte kan bli bättre. Och här var faktiskt, nu är de flesta av partierna som finns med här idag, vi drev på ganska hårt för att rättssäkerhetsfrågorna skulle få ett större utrymme. När det gäller åldersbedömningar så vet jag att det var exempelvis jag som spelade in det och sa att det är ju helt hopplöst om vi sitter i en sån här kommitté och vi undviker att ens besvara frågan om åldersbedömningar, för det är en jättestor fråga. Så att hade vi fått till en liten större överenskommelse, bredare överenskommelse, då tror jag faktiskt att många av de här texterna hade kunnat leva vidare. Nu reducerades det därför att det som egentligen ni frågar om när det gäller den här kommitténs arbete, det slutbetänkandet, det har ju bara att göra med utifrån de direktiv som fanns från början. Så att här fanns faktiskt en rad frågor som jag tyckte var viktiga både för HBT+, men också för konvertiter och så vidare, som vi hade jobbat in under resans gång, som försvann 5 i 12 när den här överenskommelsen brast. Då bestämde sig sekretariatet för att då kommer de skriva en slutprodukt som bara besvarar de frågor som har angetts till kommittén att besvara. Så att vinsten på något sätt, ja, där är jag inne på Karinas linje lite grann ändå, att vinsten med det som arbete som ändå har skett är väl att vi kan komma ifrån det här lapptäcket som vi har haft, de här tillfälliga lagarna. Men att peka ut någon enskild grupp som vinnare, det låter sig inte göras. Däremot så är väl alla som ska söka asyl i Sverige, de är ju vinnare i den bemärkelsen om det är så att det finns mer tydlighet på vilka grunder man kan få uppehållstillstånd i Sverige eller inte. Så att, ja, det med vinnare och förlorare är inte stora grejer. Men det jag skulle bara säga då, att den stora frågan som jag lyfte in som kristdemokrat, som jag tror är viktig om vi ska prata rättssäkerhet, är att vi måste ha en inspektion för migrationsfrågor i Sverige. Precis som en inspektion för socialförsäkringen. Alltså en oberoende part som bevakar och tydliggör om det går att skärpa till rättssäkerheten på olika sätt. Tack. Tack så mycket. Frågan uppstår för mig som jurist, som ju också har arbetat i väldigt många år med de här frågorna kring vad som är hur det kan bli mindre lapptäcke nu, om det inte är mindre lapptäcke egentligen att ha utlänningslagen i och för sig. Nu är jag lite fräck, lite retoriskt, men ändå. Det undrar jag, för nu ser inte jag, men är det så att Fredrik Malm inte är med, eller? Fredrik Malm verkar inte vara med. Fredrik.
Du är inte med? Okej. Men då så, då får jag väldigt många fler frågor. Jag hoppas få fler tillfällen i framtiden att prata med er. Den stora frågan som jag slänger vidare nu till mina kollegor i RFSL och RFSL Ungdom också är ju, men hur kan ni som nu alla ser olika former av brister gemensamt göra någonting åt det? För det är ju inte bara ett fait accompli, det är ju ni som sitter och är en lagstiftare och parlamentariker. Tack så mycket. Tack, och där tar jag över. Och RFSL Ungdom är då ungdomsförbundet för HBTQI-personers rättigheter. Och vi är ett queerfeministiskt och antirasistiskt förbund. Och sen ungefär 2016 har vi jobbat direkt med asylsökande unga HBTQI-personer. Och i allt det vi gör så utgår vi från ett barnrättsperspektiv. Och i januari i år så blev barnkonventionen svensk lag. Så jag undrar då, vad har ni i den parlamentariska kommittén gjort konkret för att få in barnrättsperspektivet och att liksom öka barns rättigheter i Sverige i relation till asyl? Och för att vara lite tidseffektiva så tänker jag att om ni har gjort något konkret kring det här så får ni räcka upp handen och få ordet. Och annars så får ni vara tysta den här gången. Vi börjar med Annika. Miljöpartiet gick in i de här samtalen med målet att få till en stark humanitär skyddsgrund för barn och unga. Vi har inte nått fram, tyvärr. Det finns inte en majoritet för att ens gå tillbaka till det som gällde 2014 innan vi gjorde barnkonventionen till lag. Så det kommer alltså bli en svagare skyddsgrund för barn nu än vad det var innan barnkonventionen blev lag i det förslaget som kommer. Vi vill också att alla barn ska få en trygghet när de kommer till Sverige, få ett permanent uppehållstillstånd, därför att det är särskilt viktigt för barn att få växa upp i trygghet. Och då är permanent uppehållstillstånd väldigt viktigt. Det går inte att förklara för en människa, trots att nästan alla får förlängt, så ska du inte oroa dig för att just du kommer få hela ditt liv uppryckt och bli skickad till ett land som du kanske inte ens har några minnen ifrån längre. Vi har velat se till att familjeåterförening blir möjligt för alla. Nu föreslås det fortfarande i grunden försörjningskrav. Och vi vet att även om den här jätteviktiga 3-månadersfristen som vi förhandlade in i januariavtalet för alternativt skyddsbehövande, den är helt central, så vet vi att vissa ändå missar fristen. Och jag tycker inte att barn ska bli kvar i flyktingläger i väntan på att deras föräldrar kan få en tillräckligt stor bostad eller ett tillräckligt välbetalt jobb. Jag tycker inte att en pappa ska behöva välja vilka barn han har råd att återförenas med. Jag tycker inte att en mamma som har för dåligt betalt ska behöva förklara för sin son att hon visst älskar honom fast hon inte får komma. Och de reglerna föreslås bli permanenta i det här förslaget. Tack. Jag ser Vänsterpartiet vänka också. Du får ordet. Men jag hör ingenting, så jag vet inte om du pratar eller är mutad. Nej. Hör ni mig nu? Ja. Ja, vad bra. Jag hittade rätt knapp bara. Jag instämmer helt med det Annika säger. Alltså, det har ju funnits en fullständig brist på barnperspektiv i de diskussionerna som vi ärligt talat har haft. Det har funnits en fullständig brist på att prata om människorna som lagstiftningen berör. Och det vill jag säga, det är Vänsterpartiets grundläggande kritik till de diskussionerna som har förts i kommittérummet. Det är att de har haft fullt fokus på volym, mål, fotboll, ja, den typen av förslag, och väldigt, väldigt lite på barnperspektiv och på konsekvenserna som vi redan nu ser av den tillfälliga lagstiftningen som man vill permanenta. Och då handlar det både om att som Annika säger, att familjer just nu tvingas välja vilka barn man har möjlighet att återförenas med, eller om man ska välja några barn och kanske inte sin maka eller make. Det är liksom den typen av helt centrala frågor. Men också barnperspektivet i tillfälliga uppehållstillstånd och vad vi vet att det innebär för barns trygghet.
Jag vill säga ett helt konkret exempel är ju dels att man inte ens har med den ändringen som gjordes 2014 kring humanitära skäl och barn. Det är ju väldigt, väldigt märkligt, för det borde vara ännu viktigare nu när barnkonventionen är lag. Men också att man säger, ja men barn, jo, de ska kunna få möjlighet att få av humanitära skäl ett uppehållstillstånd för att vara i Sverige på grund av att de har en stark anknytning till Sverige. Och då säger man att det uppehållstillståndet, det ska vara tillfälligt. Som om att man kommer ju inte ha mindre anknytning efter att ytterligare ha varit här längre. Den typen av fullständig brist på förståelse för barnperspektiv, barnrättigheter. Så har det varit i kommittén, och det är väldigt, väldigt bekymmersamt. För det betyder att vi släpper vidare den här typen av saker in i lagstiftning. Tack. Tack. Jag såg Centerpartiet vinka också. Ja, men tack så mycket. Barnperspektivet har varit en prioriterad fråga för Centerpartiet i hela det här arbetet inom ramen för den parlamentariska kommittén. Och det finns delar som jag tycker har blivit bra ur barnperspektiv, men det finns också delar som hade kunnat bli mycket bättre. Och det gäller även ett par andras perspektiv. Jag tycker både barnperspektivet och jämställdhetsperspektivet har fått för lite utrymme både i diskussionerna men kanske framförallt i slutprodukten. En konkret sak där Centerpartiet inte är nöjda ur ett barnperspektiv är det som både Kristina och Annika lyfter är exempelvis förändringarna om humanitära skäl, där vi också hade velat säga återgång till det som var innan 2015, det vill säga särskilt och synliga ömmande skäl. Och det är beklagligt att det inte finns majoritet för det. Men jag hade tyckt att vi hade behövt ha en mycket mer omfattande diskussion inom ramen för kommittén om barnperspektivet. För det finns ju faktiskt i alla frågor som vi har diskuterat så finns det barnperspektiv. Ibland har det landat mindre väl och ibland har det landat lite bättre. Så det är svårt att säga, tycker jag, om det har blivit bättre eller sämre, men det finns absolut mer att göra på barnperspektivet i migrationspolitiken de kommande åren. Tack så mycket. Sen såg jag Socialdemokraterna och Kristdemokraterna, och jag vill uppmana er att vara konkreta med vad ni specifikt har gjort och hålla er kort. Så, Jag ska försöka vara så konkret som möjligt. Nu hör jag mig dubbelt, så att jag vet inte om det är någon som har glömt att stänga av ljudet. När det gäller hela den här frågan, så det som samtliga talare hittills nogsamt undviker att tala om, det är ju att vi måste också utforma en migrationspolitik, en lagstiftning i en internationell kontext. Det vill säga att det är ju inte så att Sverige ensam kan ha vilken typ av lagstiftning som helst. 2013 så beslöt Migrationsverket att de som kom från Syrien skulle få permanent uppehållstillstånd. Och vi såg vad som hände när vi som ensamt land gjorde det. Det blev ju en fördubbling av antalet människor som kom just från Syrien. Och man såg även på Google-trafik och andra saker att det händer saker och ting när Sverige skiljer sig, ja, från övriga, jag kommer att avbryta Norden dig där. Europa. Och be dig prata om barnrättsperspektivet istället för den kapplöpning som finns i Europa om att minska antalet asylsökande. Nej, men kapplöpningen pratar inte jag om, utan jag pratar om att den här kommittén har ju försökt att utforma då en slutprodukt som ska ligga i överensstämmelse med övriga Europa. Det är ju inte så att Sverige ensamt har försörjningskrav eller att det skulle vara något unikt som vi föreslår i Sverige, utan tvärtom. Det är gängse i Europa att man har försörjningskrav när det gäller familjeåterförening, så att vi anpassar ju egentligen vår lagstiftning, tycker jag, väldigt mycket till den lagstiftning som finns i vår omvärld. Tack, Karina. Ja, jag håller också med det som Kristina och Johnny och Annika säger. Vi skulle såklart ha pratat mer om barn- och jämställdhetsperspektiv. Jag tycker dock att vi har gjort det, men det är klart att det har varit, för att få till en bred överenskommelse som vi inte har fått än, så har det ägnats mer tid än kanske också ta upp, eller inte bara kanske, utan att vi skulle ta upp barnfrågorna. Vi har ju dock också haft jurister med, där vi har också sagt att vi måste följa de konventioner som vi har, både Europakonventionen och Genève och barnrättsperspektivet. Så att det är ju inte så att vi inte följer dem med den här. Och sen såklart, nu jämför vi ju lite olika saker också då. Så att det är ju sämre, som ni säger också då, i alla fall på pappret än så länge, än det som var innan 2014, men bättre än de tillfälliga lagstiftningarna. Men sen finns det ju också att det har tagits upp det som Annika säger, om det är
flera av er sa, om det är till exempel en mamma som har svårt att försörja också då, att vi tittar på, finns det ventiler för att till exempel om man om det är av någon anledning som man inte har möjlighet att kunna försörja sig själv med barn, så måste det också finnas ventiler i det också när man prövar det. Och där har vi ju inte kommit fram än heller och sagt specifikt vad ska gälla för och vilken typ av hur ska försörjningen se ut. Sen 3-månadersfristen som Annika sa, det är ju inte alla partier som vill ha den. Och det kanske är väldigt kort tid ändå när det handlar om att slippa. Men det är ju också viktigt att också tydliggöra det så att de som söker asyl och också anhöriga vet om det. Det är det som jag säger, Madeleine, du sa att är den här tydligare? Ja, alltså, det är ju tydligare på det sättet att det måste kommuniceras vad kommer den nya lagen vara. För det har jag ju sett att det har varit svårt när vi har haft lapptäcket. Det är det. Tack. Jag tycker det är anmärkningsvärt att barns rätt lyser med sin frånvaro när ni är så många som lyfter upp behovet av att prata om det och att ni också har gjort det i kommittén och att ändå saknas så tydligt från vårt perspektiv. Med det lämnar jag över till Deidre. Ja, och vi har ju sett vissa förslag som har diskuterats ute i media och det är ju Pride nu och RFSL är ju oroliga för att gällande rätten till familj och till förening, att det finns förslag som kan komma att få väldigt långtgående effekter för konsekvenser för hbtqi-familjer. Dels så har ju förstått att det finns någon slags skillnad då man gör mellan flyktingar och alternativt skyddsbehövande rätt till familj och till förening. Man föreslår höga krav på försörjning och bostad troligtvis. Och det här trots då att UNHCR, FNs flyktingråd, rekommenderar Sverige att ta bort juridiska, ekonomiska och praktiska hinder för familjeåterförening för att faktiskt påskynda en återförening helt enkelt. Vi ser ju specifikt på oro då med den konkreta risken att bara kärnfamilj kommer omfattas av rätten till familjeåterförening. Och att det här blir då en diskriminering gentemot hbtqi-personer. Och bakgrunden till det här då är att man, det kan komma, nu har inte jag sett förslaget så, men att det kan komma bli så att man kräver att man ska ha sammanbott i det landet man har flytt ifrån eller att man ska ha varit gifta till exempel. Och det förstår ju alla att i ett land där homosexualitet till exempel är förbjudet så går inte det. Utan man riskerar förföljelse både från myndigheter och från familj och anhöriga. Det här går inte riktigt ihop. Så jag undrar till då varje person här faktiskt en ja eller nej fråga. Kommer du tillåta att den här diskriminerande lagstiftningen faktiskt står i lagen? Vi kan börja med Hans. Hans? Svara ja eller nej. Alltså jag vill ha den text som står i slutförslaget och då är det som så att det krävs inte att man ska ha varit sammanboende för att kunna omfattas av den här regeln. Det står jättetydligt i texten att ett par kan ha tvingats dölja sitt samboförhållande beroende på att det inte accepteras i den kultur de levt i. Detta hindrar inte att ett samboförhållande ska ha förelegat. Så att, det här är, man sparkar in en öppen dörr och man slår ett slag i luften. Det stämmer inte, den här farhågan i alla fall. Så om jag bara kan få lugna då er med det. Tack. Annika? Det är korrekt att det kan vara så. Att Nej, får jag hoppa in? Får jag bara, jättekort bara Madeleine här, fråga. Kan jag också ändå svara på frågan om man måste ha haft ett samboförhållande, även ett dolt sådant? För det kanske man inte heller haft möjlighet till. Och det var det jag tänkte svara på. För det krävs då att man ska ha haft ett åtminstone dolt samboförhållande. Och det är jätteproblematiskt eftersom det inte alltid är möjligt ens. Ja. Jonny? Nej, men jag kan
väl förstå att det finns en oro, för det har ju också varit rätt så mycket olika förslag ute i debatten och det har pratats rätt så mycket. Ibland har saker stämt, ibland har saker i alldeles samt inte stämt överhuvudtaget. Så jag tycker det blir viktigt nu när vi faktiskt presenterar utredningen här om några veckor. Vi har ju inte haft vårt sista möte än, utan det ska vi ha i nästa vecka. Att man faktiskt ser till sig på de förslag som faktiskt ligger på bordet. För jag tror också att det kommer kunna lugna ner en del frågor i alla fall. Jag har väl, men jag kan fortfarande förstå oron. Jag kan också förstå som Annika lyfter att det här är en fråga som är väldigt komplex. Och jag kan inte heller vara helt nöjd med de skrivningarna som finns i alla delar. Men jag är väldigt nöjd exempelvis med att 3-månadersregeln finns kvar. Undantag på försörjningskrav i 3 månader i familjeåterförening. Det var långt ifrån alla partier som tyckte det. Det är en viktig seger att det finns kvar. Så man måste också kunna se vad är de olika majoriteten och vad hade det faktiskt kunnat att bli istället. Så det finns ändå vissa positiva delar även när det kommer till familjeåterförening. Tack. Ni andra kommer tyvärr inte hinna svara på frågorna. Det är som sagt viktigt att även hbtqi-personer får möjlighet till familjeåterförening. Och vi RFSL, RFSL Ungdom och Amnesty kommer självklart att följa upp den frågan. Ska vi gå in på nästa lite kort? Okay. Ja, vi behöver wrap it up för vi vill säga jättemycket mer, men vi har inte jättemycket tid. Så vi kommer börja avrunda och avslutet blir då att vi som modererare kommer liksom, ja, men ge er ett medskick kring några av de viktigaste punkterna som vi vill att ni tar med er i det fortsatta arbetet. Och från RFSL Ungdom så vill jag säga att det finns ju extremt många olika viktiga frågor som vi varit inne på, bland annat rätten till familjeåterförening, ett barnrättsperspektiv och som vikten av permanent uppehållstillstånd. Men framför allt med den utveckling vi ser i Sverige, i Europa, med en ökad liksom, organiserad rasism och en minskad solidaritet, så är det liksom ni i Sverige som har störst möjlighet att ändra den här riktningen på politiken. Det är ni som kan se till att vi faktiskt står upp för den mänskliga rättigheten att söka asyl. Och hittills har, när frågan om rätten till asyl diskuteras, så har det pratats om att ta ansvar och att det innebär att liksom skilja ifrån sig på andra länder, andra politiker, och att de ska tillåta människor att få uppehållstillstånd medan vi ska inte göra det för att vi har gjort nog, och att det är bullshit. Genom att tillåta människor att få rätten till internationellt skydd är att ta ansvar. Och ni måste ta det ansvaret, för det är ni som har den makten. Yes, jag hoppar in lite kort och sen får Madeleine avsluta. Det absolut viktigaste är ju att hbtqi-personer får samma rättigheter som alla andra. Familjeåterföreningen är oerhört viktig. Sen vill jag också kort säga att tillfälliga uppehållstillstånd kommer skapa ett enormt lidande för hbtqi-personer som flyr. Och sexualitet och könsidentitet vet vi är ingenting som övergår efter några år. Inte heller ändrats ett lands normer och lagar på så kort tid. Så att det kommer att skapa ett oerhört lidande. Vi ser redan idag att det är svårt. Vi kommer följa upp det helt enkelt. Madeleine, varsågod. Tack så mycket, Deidre. Jag skriver under på allting som redan har sagts från RFSL Ungdom och RFSL. Vad ska jag säga egentligen? Vi tycker att det är av helt avgörande betydelse att ni som parlamentariker som sagt tar ert ansvar. Och då tar ett ansvar för det som frågorna gäller. Och det gäller människor, det gäller individer och människor på flykt. Det gäller människor som är i behov av internationellt skydd. Då är det inte frågan om att titta på antal, det är inte frågan om att titta på politiska majoriteter eller minoriteter, utan det är att lyfta sakfrågorna. Och alla beslut som ni fattar i framtiden är vår önskan och vår vädjan att de kommer att grunda sig på riktigt på kunskap och inte på tyckande faktiskt. Och då vet vi exempelvis att permanenta uppehållstillstånd är det som är det absolut bästa för alla inblandade, också för staten i fråga. Möjlighet till integration, möjligheten till att
skapa sig en framtid, få en trygghet, kunna ta del av tortyrrehabilitering, allt vad det nu är frågan om. Likaså är det helt grundläggande att man måste ha en rätt till familjeåterförening som inte är kopplad till vilken status man har och som inte heller är kopplad till om man kan återförenas inom 3 månader eller inte. Och vi 3 organisationer tillsammans med många, många andra kommer också att fortsätta att lyfta de här frågorna, prata med er och också ställa parlamentariker mot väggen. För det är som sagt ni som sitter med ansvaret och med makten. Så det tackar jag för mig. Jag vet inte om Deidre eller om ni har något från sista ord. Från... Med 8 sekunder kvar så säger jag tack så mycket till alla deltagare för att ni stod upp och happy pride.